axeln fortfarande tillbaks. Där är det. Bra. Ja, riktigt. Här tycker jag att du kan göra mittvolten lite rundare så det inte räknar ut för mycket. In med vänster hand. Har erbjudit nu det statliga stödet. Lätt där. Bra så. Fortsätt. Vänster hand lite inåt. Bra. Och vänster. Kan du kanske få fram höger hand en aning. När du kommer till B så är det fyrkanten. Axel igen. Akta nu så inte din hand börjar tänka bakåt utan handen tänker framåt hela tiden. Förbered hörnet. Halvhand ställer och sen vänder. Axel tillbaka. Axel tillbaka. Bra. Fortsätt. Axel lite tillbaka igen. Och tänk på all stilla hand. Förbered hörnet. Och sen ställ lite vänster. Gå ett varv volt och möter vi av. Här får du tänka själv att du är noggrann med hur du rider. Vänster hand lite inåt. Rätt så. Bra där. Och fortsätter. Ja, riktigt. Ställ vänster. Bra.